Diana, jag tycker du beter dig som ett litet barn just nu. Och jag tror, tjejer, att Diana bara vill att vi ska övertala henne. Ta och plocka upp dig själv nu, så går vi och tränar. Vet ni vad, tjejer? Ni måste inte övertyga mig. Gå och träna utan mig istället. Kan ni inte se? Jag är deprimerad. Jag är förvirrad över mina känslor. Allt är tydligt. Diana är inte säker om det är sipp eller smile. Diana, ge inte ditt hjärta alls någon ledtråd. Jag tror du borde göra det så här. Spendera lite tid med smile och med sipp. Och sen väljer du vem som känns bäst. Och då kommer mitt hjärta att säga till mig vem jag borde vara med. Tjejer, det är problemet. Mitt hjärta är tyst. Hjärtat, hallå? Jag vet inte vad jag ska göra. Diana, varför ska du försöka lyssna på ditt hjärta när du kan lyssna på oss, dina vänner? Vi är Dianas vänner, eller hur? Ja. Så, om du vill vara tillsammans med Sip, så kommer du behöva bli som honom. Grönt ansikte, svarta cirklar under ögonen. Tjejer, vet ni vad? Det är faktiskt riktigt cool. För då måste du inte försöka täcka över dina mörka cirklar under ögonen. Tjejer, det är inte roligt. Och viktigast av alltihopa, om jag skulle börja dejta Sip, så kommer inte ni vara mina vänner längre. För att jag kommer inte vara som er. Diana, jag kommer vara vän med dig för alltid. Du är min bästa vän. Men det viktigaste är att du inte infekterar mig. Jag kommer inte vilja ha sån grön hud alltså. Jag kan bli tillsammans med Zack. Och så kan vi vara tillsammans med mörka cirklar och grönaktig hy. Men vad ska hända härnäst? Ska vårt lag kallas för Bunny Zombies? Ja, absolut. Okej, tjejer. Så jag kommer lyssna på ett råd. Jag tänker att idag så går jag på en dejt med Smile och ser hur jag känner. Och sen går jag på en dejt med Sip. Och sen ser vi vem jag väljer efteråt. Diana, det är rätt beslut tror jag. Men bara så att du vet, jag är för att du är med Smile. Åh, tjejer. Så då går jag på en dejt med Zack idag också. Det har ni inget emot, eller? Tjejer, om ni alla tänker börja dejta zombies på det där sättet, det kommer inte finnas något lag kvar av oss då. Vi kommer falla samman. Ja, men därför, tjejer, så tänker jag att jag säger till Sip att han ska introducera er för alla sina zombievänner. Och sen så kan vi alla bli zombies tillsammans. Det blir så coolt. Nej. Jo, toppen, det är så coolt. Men tjejer, bara föreställ er. Vi får en ny slogan. Bunny zombies är de bästa. Succé väntar på bunny zombies. Diana, jag tror att du kan ha blivit galen. Latte! Latte! Losers, ni kan äta och dricka senare. Vi har någonting viktigt att säga till alla. Vi kör det. Så vi kommer ha en tävling för den snyggaste klädseln imorgon. Tjejen som har på sig den snyggaste outfiten kommer vinna ett pris. Riktigt 1 000 kronor. Pizza, du måste vinna. Då kan vi betala av trailern. Vänta, det tänkte vara klänning eller vilken outfit som helst. Jag har så många fina klänningar. Den här tävlingen är definitivt för mig. Om du vinner så kan jag äntligen köpa en motorcykel. Patrik, om jag vinner så kommer jag köpa mig en diamantring. Det låter superhäftigt, men kan pojkar vara med eller? Nej, Ryan. Den här tävlingen är bara för... Skit, jag vill också ha 1 000 dollar. Så, allihopa, jag är redo. Imorgon kommer bli så het. Och förresten, vem som än vinner de 1 000 kronorna kommer att organisera en... Maskott, här en mojito för dig. Tack, guys. Det är så varmt i den här outfiten. Okej, maskott. Säg till dina bunny cheerleaders att vi kommer ha en tävling här imorgon. Vi vill inte behöva se dem. Okej, jag ska berätta för dem. Killar, och ni kommer vara juryn. Så klä er okej i alla fall. Ska vi vara jury? Patrik, du måste övertyga dem alla och rösta för mig. Aha, ja, så Gigi, vi får se med det. Ja, tjej, lycka till. De 1 000 kronorna är mina. Jag hade satsat pengar på det. Pizza, ska du sy en klänning idag eller? Yes. Ja, du har ju inga klänningar. Du bär ju aldrig klänningar. Okej, okay, jag har din t-shirt. Vi kan använda mina kalsonger och sy en miniklänning, okej? Okay? Det är en deal. Jag vill inte behöva träna idag. Jag är inte alls på humör för det här alltså. Blondie, fotbollsspelare. Låtsas att vi inte såg dem. Grodor där fram, kolla. Hör, Tima, kör närmare Blondie. Upp, Blondie! Och alltså, ropade Kostia till mig. Aha. Åh, jäklar. Hej, Kostia. Pizza, lemonad. Tjejer, Ice är på toa. Jag tänkte sälja någonting utan Blondie, honom. Blondie, ignorerar du mig? Och var är din kompis Sanja? Vi väntade ju på er hela dagen igår. Ni kom ju inte ens. Vilka tror ni att vi är, ha? Det här var ju stelt. Vad ska jag säga? Det är sanningen att du inte älskar honom längre. Jag har aldrig älskat honom. Fotbollsspelare, varför följer ni efter oss? Kostia, Blondie älskar inte dig. Hon har aldrig älskat dig, kommer aldrig älska dig. Okej, men tjejerna sa något annat till oss. Blondie, är det sant? Kostia, du sätter Blondie i en jobbig situation just nu. Hon kan inte säga det här till dig framför alla här. Det kan jag inte. Okej, Grodo, men lipa inte när vi hittar andra tjejer då. Vet ni hur många tjejer som mässar oss? Inkorgen bara exploderar. Det är väldigt många tjejer som mässar oss. Många! Det verkar som att jag precis har förlorat en pojkvän. Blondie, ta och bestäm dig. Tycker du om Sip? Och vet du hur svårt jag försöker lista ut hur man känner? Pizza, lemonad. Ice är iväg på toan. Jag säljer inget just nu.
Så tjejer, vem av er känner får gå och lämna ett brev till Smile åt mig? Jag hör er. Okej, jag gör det. Jag är din bästa vän. Tack så mycket, Knåpa, för att du hjälpt mig på det här sättet. Vänta, jag vill lägga till parfym på det. Så att Smile kommer smälta när han luktar på det och kommer vilja gå på en dejt med mig. Diana, vad ska jag säga till honom? Knåpa, gå bara och säg, Smile, det här är ett brev till dig. Du måste inte säga vem jag är från. Han kommer läsa det och sen kommer han förstå allting. Diana, det kommer bli så roligt när Smile inte går med på att gå på en dejt med dig. Så du har inget val mer att ta ditt kvarvarande val. Mary, ledsen att göra dig besviken, men det funkar inte så när det gäller mig. Alla vill gå på en dejt med mig hela tiden. Så jag går nu. Jag går. Jo förresten Diana, om du nu ska på en dejt med Smile idag så går jag och tar en promenad tillsammans med Timur. Okej, Knåpa, nu skynda dig, gå snabbare tack. Jag går. Fick ni reda på något? Jajamän. Vi tog oss över ett konststaket för ett annat hus och fick reda på att snygga tjejer bor där. Okej, och sa ni något till dem om mig då? Ja, vi sa att tre coola killar bor där. Och att de är tre coola tjejer och de sa att vi kunde träffas senare idag. Nice och Smile, ny livsstart, ny tjej, nya äventyr. Men säg ingenting till Knåpa. Basketspelarna, ni är här. Hej, Timur. Hej Knåpa. Är det någon som är fel? Nej då, allt är cool. Okej, Smile, det här är till dig. Från vem då? Jag blev ombedd att bara ge det till dig och inte säga vem du var från. Vad är det som är fel med er? Ni ser alla helt deppiga ut. Vi är bara på dåligt humör alltså. Träningen gick inget bra idag. Okej grabbar, planen är inställd. Jag ska på dejt med Diana, okej? Okej, om ni är trötta så ta och vila lite. Jag tänkte till mur att vi kunde gå på en dejt. Nej, vänta. Om du är trött så vila istället. Hej Smile, nu fuckar du upp min dejt med Nopa, vad fan? Jag visste väl inte att Diana skulle fråga ut mig på dejt. Men Smile, du har verkligen slängt oss under bussen nu. Grabbar, gå ut där med bara. Diana skickade ett brev, hon sa på ett parfym, hon älskar mig. Saker är bättre. Lyssna Smile, saker är bättre. Ja, min dejt med Nopa gick och skit. Smile, vi kommer inte hänga med dig någon mer. Det finns massor tjejer för oss. Så ni vill att jag ställer in min dejt med Diana och går och träffar en tjej som jag aldrig sett förut? Nej killar, sorry, men bye. Okej, jag ska fråga Nopa om hon fortfarande vill gå med mig. Kanon, och jag ska bara stanna här då, eller va? Du kan fråga Mary eller Nastja. Okej då, jag går nu. Chilivippet. Tack så mycket, Mary och Nastja. Hur gick det? Alltså ja, du kan gå och göra dig i ordning. Jag visste det. Smile kan inte motstå att gå på en dejt med mig. Tjejer, varför går ni inte för att klä upp er? Nu går vi. Vi kommer. Kan du verkligen inte byta om utan oss? Mary, kom igen. Jag måste bli redan för en dejt med Zack också. Zebra, kom igen. Zebra är de starkaste. Zebra är obesegrade. Zebra, kom igen. Zebra är de starkaste. Zebra är obesegrade. Vet du vad jag skulle vilja säga? Zebra, kom igen. Zebra är de starkaste. Zebra är obesegrade. Zebra, kom igen. Zebra är de starkaste. Zebra är obesegrade. Sip. Nej, jag dör. Kär, kom inte igen. Försvinn. Sip. Men Sip, jag har sett något och du kommer aldrig tro det. Vadå, har du sett mig eller? Nej, Salina tränar där ute. Det verkar som att hon vill bli cheerleader. Är det sant? Oj, Sip. Ja, det är riktigt glittrar i plytet på henne. Okej tjejer, så nu är jag redo för en dejt med Smile. Toppen, det kommer äntligen att hända. Knåpa, det tar tid för mig att bli redo. Jag gör det ordentligt. Nastja, kan du ge det här brevet till Sip om att jag ber honom gå på en dejt också? Om Salina inte knuffar ner mig för trappan, så gör jag det till honom. Nastja, ta Mary och Knåpa med dig. De kan vara din backup. Mary blev ivägkallad av lärare Mike. Hon måste ha gjort någonting. Men jag lovar, jag går med Nastja. Tjejer, jag tror ni kommer göra alldeles utmärkt tillsammans. Såklart vi kommer. Så lycka till tjejer. Till dig också Diana. Lycka till. På din dejt med Smile. Alright, fixa några chicken wings. Alla har dratt så jag ska käka. Romeo, jag ser att du är på bra humör. Vill du pröva vår nya chilisås? Den är god ihop med wingsen. Whatever, jag kan testa chilisåsen. Så Romeo, önskar mig lycka till. Stick iväg, du kommer inte få något. Okej, en lemonad till mig. Jag ska på dejt, sörru. Basketspelarna, bro. Sånt som händer. Vår lemonad kommer se att det blir fred mellan dem. Romeo, en lemonad till dig också. Nej, lemonad är för puckon. Jag sa varm choklad. Hörru Romeo, varför är du så aggro? Jag ska på dejt med en tjej, är du avundsjuk eller? Håll käften om din dejt. Aj, snabbare, jag är hungrig. Ja, jag steker. Romeo, var inte sur, det här kommer bli bra. Jag trodde bara tjejer kunde ha bråk på det där sättet med vänner. Men jag antar att killar kan det också. Ja, det är klart. Och inte bara små bråk, utan slagsmål. Knåpa! Sorry till mig, jag har något viktigt att göra. Jag får prata med dig senare. Vilken fail! Diana, du är så vacker!
Tack så mycket, Smile. Kunde du komma på något annat att säga? Smile, hur är det du ser ut egentligen? Vi är på en dejt. Har du kostymen? Skjortan? Kanske en slips? Men babe, du är ju inte finklädd heller. Okej, Smile. Så vart ska vi någonstans? Vart du vill! Åh, jag litar helt på din smak i var vi går. Okej! Sack! Shh, Salina! Jag saknar dig så mycket. Nastia, vi kom inte hit för det här. Brevet. Ja, just det. Sack, kan du ge det här till Sip? Men snälla, läs det inte. Det är från Diana. Sack, jag saknar dig så mycket. När kommer vi? Okej, jag ska ge brevet till Sack. Och gå nu innan Salina säger dig. Alltså Sack, kommer du alltid vara rädd för Salina? Vad kan Salina göra mot dig? Du är en vuxen. Nastia, snälla, gå bara. Vad är det som pågår, Sack? Inget, Salina. Tjejerna tittar förbi. Men de ska gå nu. Klara tjejerna av att gå på egen hand? Eller vill de ha min hjälp? Nej, nej, det behövs inte. Vi ska gå nu. Sack, jag kommer vänta på dig nere vid sjön idag. Så det är så. Salina, varför beter du dig så här? Smile, så vart är vi förväntat? Diana, du sa att du litar på min smak. Jo, ja. Så nu får du lita på mig. Jag skulle gilla om vi kunde äta glass. Ja, men nu tycker jag med mig pengar till glass. Typiskt. Ja, men mamma, du behöver inte komma hit och mata mig. Jag är mätt, men du kan komma åt äsken om du vill. För det är ingen som gör det här, så du. Slarvpellar. Ja, jag är inte så råttad som min bästa vän längre. Jag har inte så någon kan klaga till över det. Åh, lärare Mike. Mamma, allt är bra. Men jag använder insektsspray. Diana, vad vill du? Ja, lärare Mike. Jag har bråkat med Laila. Nej, mamma, det är inte en flickvän. Det är råttan Jana som bölar. Jag ringer sen, du. Okej, Jana, vad har skett? Vad lärare Mike, kan inte du skicka Laila härifrån? Hon skriker på mig hela tiden. Okej, Jana, väck med dig idag så bråkar ni imorgon när ni är bästa vänner igen. Försvinn! Ska du allt att säga, lärare Mike? Ja, jag kör på. Okej, lärare Mike. Tack så mycket. Tack så mycket. Och då var det dags att ringa farsa. Smile, hur länge ska jag sitta med stängda ögon egentligen? Ni har räknat till tre, ska du öppna ögonen. 1, 2, 3. Smile, det är så fint. Tack så mycket. Vänta. Men du sa att du inte hade några pengar. Och du finns inga affärer för glass här omkring. Diana, det är klart jag löste det. Jag visste att du ville ha isglass, ha? Alltså, Smile, du kan verkligen vara så cool ibland. Det är till och med så att jag börjar bli kär i dig på nytt. Diana, betyder det att allt är så förut? Vi får se, Smile. Vi gör så förut för en ny, bättre relation. Det låter bra, Smile. Okej, losers, ni måste bli någonting i framtiden. Jag tänker att ni kan bli make-up-artister. Jag tänker att jag kommer behöva bli en hårfrisör. Julie, make-up-artist är bättre. Lyssna på Ryan. Make-up-artist är för mig. Jag leker med bollar. That's it. Hörrni, killar, lyssna. Det är coolt att vara make-up-artist. Om du är en make-up-artist så kan du tjäna bra med pengar. Okej, Ryan, berätta för oss. Okej, allihopa, alltså idag ska jag lära er contouring. Kan du berätta för mig vilken borste man ska använda för det? Jag vet, den största borsten använder man till basen. Julie, nej. En mellanborst använder man för basen. Du är redan dålig. Det är riktigt, Karina. Med den här mittenborsten så ska vi göra en riktig bas. Hörrni, varför sitter ni bara här som ni kollar på film? Ska ni beställa något, eller? Ja, ni tänker för hela traden där ni är. Beställ någonting eller gå någon annanstans. En sekund. Hörrni, mina kurser är betalda, så efter det så betalar jag er. Ja, ah, okej. Okay. Sitt kvar, hörrni. Bara sitt kvar. Ja, ni behöver inte gå någonstans. Sitt här. Och äntligen. Diana, ta och byt om nu. Då kommer en dejt med Sippna som helst. Och hur var din dejt med Smile? Tjejer, det var verkligen helt perfekt dejt. Smile visade sig verkligen på sin bästa sida. Så byt om nu inför din dejt med Sip. Diana, du kommer behöva bestämma dig idag. Smile eller Sip? Tjejer, vad ska jag på mig? Bestäm dig själv. Okej, okay, jag hör er. Tack så mycket, mina vänner. Varför ligger du bara där? Var är parfymen? Du är så rolig när du förbereder dig för en dejt. Parfymen är på toaletten. Okej, men berätta. Ser jag bra ut, eller? Sip, vart är du på väg någonstans? Försöker du dölja någonting för mig? Sip, skapa en gullig liten dejt. Men den verkligaste tjejen i världen. Okej, plutten. Jag kommer hem med parfymen efter dejten. Salina, skulle du inte hjälpa dig att hitta en pojkvän? Det finns massa söta pojkar. Jag ska alltid visa dig. Jag ska alltid visa dig. Alltså, var är Sip? Den kan verkligen inte dyka upp på vår dejt. Snygging, jag är här! Sip, du kom! Sip, kom ut i buskarna! Nej, ingen får ju se mig! Sip, det är vilodags in i sommarhuset just nu. Ingen är här, ingen kommer få syn på dig. Kom fram nu! Babes, den här till dig! Åh, tack så mycket! Så söta! Så, ska vi gå då? Nå, jag vet inte, Sip. Jag litar på din smak i det här. Så för att tycker jag vi ska gå till skogen, den mörkaste och läskigaste av dem. Åh, ja, lyssna Sip, du kanske ska lita på min smak idag då. Jag erbjuder att vi går till trailern och så dricker vi varm choklad ihop.
Det här går inte. Sip, lyssna, slappna av. Ingen kommer fatta något ändå. Det är bara som att du aldrig är ute i solen ungefär. Ice, gav Ryan pengarna till dig? Nej. Du är tvungen att ta det från honom i stunden. Han kommer inte ge det till oss. Ice, pizza, hej på er. 2 jordgubbslemonad till oss, tack. Och möt min vän. Hej, Sip. Tjena, Mas. Här är grannen från Läska huset. Vårt hus är ett läskigt. Det här tar en vanlig. Lyssna, jag vill inte att ni frågar min vän Sip såna konstiga frågor. Så, ordna 2 jordgubbslemonad till oss, tack. Och skynda på. Diana, det är kanske bättre vi går någon annanstans. Nej, Sip. Vi stannar här. Tack så mycket. Okej, ska vi gå in i den mörka skogen då? Något att skåsa, Sip. Ice, vi måste berätta allt det här för lärare Maj. Han måste ringa polisen. Nej, vi lägger oss inte i den här oheligheten. Nej, det här är kanon. Det här skyddas vi av regnet, så då. Ja, så romantisk. Så vad är det för dejt? Är det en vänskaplig eller börja på en relation kanske? Lyssna, Sip. Du är verkligen så cool. Och jag tycker ju det är coolt att umgås med dig. Det är därför vi är här. Och det är liksom riktigt riv i dig, om du förstår vad jag menar. Men jag har Smile, min pojkvän. Och han är inte direkt redo att släppa taget om mig än. Ja, men det är inga problem. Jag snor dig från honom bara. Sip, hur då? Ja, det är väl enkelt. Ta dina prylar bara och kom ut till mitt hus. Sip, det är ett snällt erbjudande. Men jag kan inte. Come on. Åh, Sip. Jag sa inte att du fick lov att kyssa mig. Okej, babes. Bara 2 pussar kvar då. Sen blir du som mig eller jag blir som dig. Oh. Så, tjejer. 2 till kyssar. Så blir antingen jag en zombie eller så blir han en människa. Kysste ni varandra? Ja, men jag gav honom inte min tillåtelse. Så Diana, har du bestämt dig? Är det Smile eller är det Sip? Ja, Diana. Vilken dejt var den bättre av dem? Jag vet inte riktigt. Båda av dem är så coola. Kan ni kanske tänka på det till imorgon? Så allihopa, klicka på gilla, prenumerera på kanalen, klicka på den här klockan och vänta på nästa coola avsnitt. Så vi ses snart. Hej då allihopa. Kommer jag gå och lägga mig. Jag måste verkligen tänka en del nu. Typiskt. Ja, precis vad jag trodde skulle hända.